det är ju en stor sport här i Mellaneuropa, och när man är här nere och tränar så man märker ju att det är lättare för oss att få de bästa platserna. Vi är många kommer och frågar och man sneglar lite grann. Och förr kanske var vi som hade sneglade mer på andra. Hur gjorde Österrike, hur gjorde Schweiz? 15 gånger klev svenska damer upp på pallen i världskuppen förra säsongen. Och det som imponerar mest är att det var 5 åkare som gjorde det i 4 olika discipliner. I slalom var det 7 svenskor bland de 27 bästa. Och än tydligare blir utvecklingen om vi kollar på statistik över den totala världskuppen, där 4 svenskor var bland de 15 främsta. Det har vi aldrig varit i närheten av tidigare. Men vi har ju genom många år på damsidan haft, jag menar, både Pernilla Wiberg och Anja som har varit givetvis stora fixstjärnor. Men man kan väl säga att det är ett mer kollektiv nu. För oss är det ju toppen att det är en som misslyckas en tävlingsdag, så är det oftast någon annan som kliver fram. Och det är så vi vill ha det. Vi vill ha så många som möjligt som är uppe där och slåss som topp 3 i alla fall. De resultaten vi har gjort den föregående säsongen är helt fantastiskt bra. Alltså vi var så många på pallen i fartgrenar och i teknikgrenar, och det sporrar ju varandra såklart, och det är ju en stor del till våran framgång. Enda plumpen i protokollet i fjol var OS, där ett uppskrivet damlag fick åka hem utan medalj. Ett misslyckande och en erfarenhet som analyserats för att komma bättre förberedda till kommande mästerskap och framförallt VM i Vail i februari. Vi kanske tog lite för givet att när vi hade gjort så bra säsong, många topp 3 placeringar, att när det blir mästerskap så är det mästerskap, då kan man inte ta det för givet. Och det är det vi jobbar aktivt med, att hitta en lagom anspänning även när det blir mästerskap som vi har på världskuppen. Jag menar, OS och VM är mästerskap, och att säga att det är en vanlig världskupp, då lurar vi oss själva. Man måste verkligen intala sig själv att det är inte som en vanlig världskupp när det är mästerskap, utan att, men hellre att man lär sig hantera det, att vara bäst när det gäller.